att det är misslyckade längdåkare lite grann. Ja, oh, fan, det är lite tufft att åka på skidor, så jag provar skjuta lite grann också och vila lite mellan. Personliga åsikter om just skidskytte som sport. Aldrig gilla. Och kommer aldrig gilla heller. Don't you worry, child. She has got a plan for you.